Regel nummer tre. Kontrollera riskerna. När vi ger oss in på aktiemarknaden så kan det vara frestande att satsa allt på ett kort i förhoppningen om den snabba vinsten i det enskilda succéföretaget. Men vi avråder helt från det inom aktiespararna. Vi säger att du ska köpa en portfölj som består av 10 till 15 olika aktier från 5 till 6 olika branscher. På så sätt så får du en mindre exponering mot alla de svängningar som vi har i olika bolag och i olika branscher. Du får ett bra genomsnitt av börsen och du får fortfarande möjligheten att plocka guldkornen från respektive sektor. Eh. En sån här typ av riskspridning gör också att du får en viss kudde om det skulle inträffa någonting oväntat. Ett enskilt företag kan mycket väl komma att misslyckas fatalt med någonting inom sin verksamhet, vilket kan få katastrofala konsekvenser för aktiekursen. Men har vi 10 till 15 olika aktier i portföljen så kommer effekten och påverkan av den här enskilda händelsen att bli begränsad i vår portföljsutveckling. Däremot om det sker saker som påverkar hela börsen så kommer naturligtvis hela vårt sparande att påverkas. Man måste också vara medveten om vilken risknivå man tar när man ger sig in på aktiemarknaden. Den som vill ta lägre risk, den köper företrädesvis fonder och aktier i flera olika företag och försöker få en riktigt stor riskspridning mellan inte bara branscher utan också mellan regioner för att på så sätt få andra typer av riskspridningar. Man ska också köpa aktier i välkända företag med stabila kassaflöden, bra utdelningar och som har en god likviditet. Ehm, och Tittar man på, på det minst riskfyllda så är det att äga den här typen av aktier över lång tid. Går vi vidare och tar lite högre risk så säger vi att vi tar enbart aktier och vi placerar allt vårt sparande i en enda bransch. Då har vi en mycket hög riskprofil även om vi har flera aktier. Vi köper företrädesvis aktier i mindre bolag. Mindre bolag har oftast en mycket högre riskprofil för att de är känsligare för utfallet för enskilda projekt eller enskilda leverantörer eller, eller kunder. Och eh, vi äger aktierna på kort sikt. Allt det här skulle innebära att vi tar en väsentligt, mycket högre, en väsentligt mycket högre risk. Går vi upp till extrem risk så har vi aktier bara ett fåtal bolag och vi tittar framförallt på onoterade bolag där du inte har en korrekt prissättning och där handeln sker inofficiellt på någon lista som kanske inte har en, en daglig handel utan kanske månatlig handel. Att man bygger sitt köpbeslut på skvaller eller rykten och har aktierna bara över några dagar sikt. Ett sånt här typ av beteende det är naturligtvis förenat med extremt hög risk och kommer naturligtvis att kunna lyckas men sannolikheten är rätt hög för att det kommer att misslyckas på lång sikt. Tittar man på de två risker som man som aktieägare utsätter sig för så har vi en risk som man aldrig kan fly ifrån. Men en risk kan vi faktiskt diversifiera bort eller ta bort delar av genom att sprida riskerna. Den första risken som är omöjlig att ta bort det är, är marknadsrisken. Det är alltid en risk förenat med aktiesparandet. Att bara vara investerad på aktiemarknaden gör att du tar en risk. Det kan inträffa saker i vår omvärld som får hela aktiemarknaden att skaka. Typiskt sett så handlar det här om makroekonomiska eh, skeenden eller saker som gör att eh, kostnaden för att finansiera företagen dramatiskt förändras, både uppåt eller neråt. Men alla de typerna av, av effekter kommer att påverka marknadsrisken. Men sen har du en bolagsrisk. För varje bolag som du köper så följer en specifik risk för just det företaget. Den risken är delvis kopplad till sin bransch, men du har mycket unika risker just i det enskilda fallet. Och så här ser det ut om du har köpt ett enda bolag. Du tar marknadsrisk för att du äger aktier och du tar också en stor bolagsspecifik risk. Men om vi nu köper en aktie till så kan vi plötsligt halvera den bolagsspecifika risken. Eftersom vi äger två aktier så är vi nu bara hälften så beroende av den första aktien som vi var ursprungligen. Vill vi halvera bolagsrisken ytterligare en gång, då får vi köpa ytterligare två aktier och är uppe i fyra stycken. Nu har vi halverat den ytterligare en gång och vi ser att vi successivt börjar bli av med den bolagsspecifika risken. Ja, Ni har redan räknat ut att vill vi halvera risken igen så köper vi fyra bolag till och så har vi halverat bolagsrisken. Men marknadsrisken är oförändrad. Så länge vi äger aktier så utsätter vi oss för marknadsrisk. Och ska vi fortsätta på det här sättet så ser ni att den gröna risken, bolagsrisken, kommer successivt att börja närma sig marknadsrisken. Och om vi skulle äga hela Stockholmsbörsen eller hela eh, världens aktiemarknad, ja då skulle vi närma oss och vara precis på marknadsrisken, för det är ju risken med att äga aktier. Men vi brukar säga att någonstans kring 10 och 15 bolag, där avtar möjligheterna med att kunna få betalt för den extra riskspridning som man gör. Om du har en portfölj som består av 30 eller 40 stycken lika stora innehav så kommer det vara mycket svårare att få en hög avkastning eftersom du måste pricka in 30-40 bolag som går bra istället för att lyckas pricka in 10 eller 15 stycken bolag. All portföljteori visar att en optimal portfölj ska ha någonstans mellan 10 och 15 innehav för att vara ordentligt avvägd riskmässigt mot potentialen avkastningsmässigt. Så sprid riskerna. 10 till 15 bolag i 5 till 6 olika branscher.